Som är 14 som ska ha några kompisar hemma. Ska de vara kvar hemma eller ska de ut så? Oj nej! Järnpiller, oj oj oj. Bra! Oj, vilka konstiga vägar han rider. Fy sjutton. Duktigt. Vi ser den där tidiga lilla. Alltså, följer man på tävlingar, hon är ju värdig. Ja, just. Ja, hon har varit väldigt lycklig. Vad har vi där emellan? Är det... Min femmanal. Det är femmanal. Klipper den där på dig. Allt drar i bara. Kom, alltså, du ska upp en och fort en och fort. Oj, vad fint. Hotell. Ja. Vi ska inte hämta sitta. Vi ska inte hämta sitta. Jag ringde till Paula. Det var en helt öppen där. Vad hade... Vi skulle ju vinna i paddet. Vad sa du? Vill du bara ha det? Lycka. Så på grund av Anders så får vi rida själva. Ja. Bra Anders. Är det någon som vill ha 9.30? Oh!